Hej! I denna videon så vill jag prata om det tredje grundkonceptet eller den tredje grundstenen i programmering, nämligen loopar och hur de fungerar. Så låt oss köra! För det första så vill jag ta bort det här testprojektet som jag skapade i tidigare video för att hålla ordningen. Men jag vill introducera en ny mapp som jag döper till exempel. Så jag väljer att skapa en ny modul och den ska ligga i min rootmap. Och där glömde jag döpa den, så jag tar faktiskt och gör mig av med den. Skapar den på nytt. Exempel. Så exempel. Övningar kan jag döpa det till. Eller övningsexempel. Nej, det får bli exempel. Exempel, övningar. Exempel, övningar. Create. Här de hamnar i bokstavsordning. Så i SAC-mappen väljer jag att skapa ett nytt exempeluppgift som jag döper till while loop exempel. Och då måste jag ha en main-funktion, så jag skapar den. Och sen för att testa att den fungerar så gör jag en utskrift. Och sen kör jag mitt projekt. Så ja. Okej. Så while loop är det jag vill börja med att presentera. Loopar påminner väldigt mycket om if-satser i att de har ett huvud och en kropp och sen är det ett condition som måste evaluata till true för att loopen ska köra sin kod. Skillnaden på loopar och if-satser är att if-satser utför sin kod en gång och loopar fortsätter utföra sin kod så länge som the conditional är sant. När the conditional är falsk, då slutar loopen att utföra sin kod. Och för att visa detta så ska jag nu visa hur man skriver en while loop. While loop skrivs med kodordet while, följt av while-satsens huvud, följt av while-satsens kropp. I huvudet så behöver vi ett condition som evaluerar till sant eller true. Och då kan man göra, och det här är en vanlig sak som kan hända med loopar, är att man låter dem vara true för alltid, alltså. Och då har man skapat en loop som är en oändlig loop. Och detta är ett vanligt fel till krascher inom programmering. Vi får inte fel om vi gör så här, men det blir ju ett logiskt fel där vi blir fast i en oändlig loop eller vår kod fastnar i en oändlig loop. Och det kan väldigt lätt leda till krascher. Men om vi väljer att göra en while loop som är true och så säger vi att while-loopen ska utföra någonting, då skriver vi det i kroppen och vi skriver inuti while-loopen hej. Så om vi testar att köra det här exemplet just nu, då tittar vi här och då kan vi se att inuti while-loopen hej printas här hela tiden. Och detta kommer printas så länge till datorns minne tar slut.
och det kommer aldrig upphöra. Och gör man någonting mer än att till exempel skriva ut en text i en oändlig loop, då kommer den här kraschen komma ganska snart. Men att skriva ut en stringtext, det tar inte så himla mycket resurser, så det här kan hålla på ett väldigt långt tag. Så while true. Så ni ser att det påminner väldigt mycket om en if-sats, men skillnaden är då att while-loopen fortsätter att utföra sin kod så många gånger som behövs. Vad som är väldigt vanligt, det är att man använder någon form av räknare eller counter för att kunna kontrollera looparna. Och det kan man också göra med en while-loop. Vi skulle kunna introducera en variabel som vi döper till counter och sätter till 0. Och istället då för att säga true så kan vi i while-loopens huvud sätta så länge som, det är alltså while rakt översatt, while så länge som counter är mindre än eller lika med, låt oss säga 10. Då så ska vi skriva ut den här systemoutprint. Vi testar att köra koden och då kan vi se här, jag glömde nog spara för det verkar fortfarande, ja just det, det är fortfarande en oändlig loop eftersom counter aldrig ändrar sitt värde. För att countern ska nå en punkt där den slutar så måste vi inkrementera eller öka countern och vi väljer att göra det med 1. Nu testar vi igen och där såg vi att processen avslutades. Och om vi räknar de här hey print statement som skrevs här så kan vi se att det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stycken. Och här finns en väldigt intressant sak som jag väljer att ta upp i den här videon också. Att datorn börjar räkna ifrån 0. Siffran 0 är väldigt viktigt för datorn. Vi människor räknar ju lite annorlunda. Men det är därför den här if-satsen, eller den här loopen, utför koden 11 gånger. Om vi vill att koden ska utföras bara 10 gånger som vi har sagt, då är det viktigt att den börjar på 1 och går mot 10. Samma sak här. Om vi bara säger mindre än 10, då kommer 10 också att räknas och då kan vi fortfarande få 11. Jag ska illustrera detta genom att köra koden just nu och räkna dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Om vi tar bort lika medstecknet så kommer också 10 att utföras en gång. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eller tvärtom blir det ju. Då utförs det inte en extra gång. Yes. Så while-loopen är till för att repetera kod. Och det kan vara alla möjliga saker man vill fortsätta göra. Man kanske vill loopa igenom fiender i ett spel och titta om någon av fienderna har blivit träffad av ett skott. Man kanske vill loopa igenom alla mappar i en dator och se om någon av de mapparna innehåller ett lösenord och så vidare. Det finns oändligt med exempel. Men while är den tredje hörnstenen eller grundstenen i programmering. Och använder sig också ofta av variabler och påminner väldigt mycket om en if-sats. Yes. Jag kommer fortsätta att i exempelövningar göra de här exemplen. Så det var därför jag städade innan. Det var allt för den här videon. Tack så mycket. Hej!